Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Ögren. Jag ska gå igenom härledning av deriveringsregler i sidan 114 till 115. Men jag tänker att jag ska samtidigt gå igenom derivera polynom också. Det är därför det är egentligen det är den som är meningen. Så vad jag gör är att jag ska härleda den och sen jag ska ge exempel. Okay? Så vi tittar på regel och sen exempel. Okay. Först och främst vi ska titta på f av x. Eller f prim av x är lika med limes. Vi ska använda derivatansdefinition när vi härleder. Så har vi f av x plus h. Subtraherar med f av x genom, egentligen det är a, men vi pratar om x nu, så vi ska titta på x istället. Så här är h närmar sig 0. Så f av x plus h, så har vi x plus h upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2, addera med 2hx, addera med h upphöjt till 2. Och sen f av x är ju x upphöjt till 2. Så f prim av x nu då, så har vi limes av x upphöjt till 2, addera med 2hx, addera med h upphöjt till 2, subtraherar med x upphöjt till 2, genom h när h närmar sig 0. Som du ser är att den här blir 0. Så har vi limes av gemensam faktor är h, så har vi 2x addera med h genom h, inte n, när h närmar sig 0. Så ser du att den här är 1 och h är 0, så har jag 2x. Så om jag har f av x är lika med x upphöjt till 2, så får jag f prim av x är 2x. Vi ska titta när det är x upphöjt till 3. Exakt samma, vi ska göra exakt samma där. Är att vi, den här är lite jobbigare därför att vi ska gå igenom f av x addera med h som är x addera med h upphöjt till 3. Men vi har gått igenom redan x addera med h upphöjt till 2. Det är subtraherar med multiplicera med x addera med h. Förlåt. Okej, den här har vi gått igenom redan. Så jag skriver jag här nu, har jag x upphöjt till 2 addera med 2hx addera med h upphöjt till 2. Multiplicera med x addera med h. Nu ska vi multiplicera in x till alla. Så har jag x upphöjt till 3 addera med 2hx upphöjt till 2 addera med xh upphöjt till 2. Nu ska vi multiplicera in h till alla. Så får jag hx upphöjt till 2. Ja. Addera med 2h upphöjt till 2. 2xh upphöjt till 2. Addera med h upphöjt till 3. Så tillsammans här nu är ju x upphöjt till 3. Addera med 3hx upphöjt till 2, addera med 3h upphöjt till 2x, addera med h upphöjt till 3. Och sen vi har fortfarande f av x är lika med x upphöjt till 3. Så om vi ska titta på f prim av x nu då, så har vi x upphöjt till 3, addera med hx upphöjt till 2, addera med 3h upphöjt till 2x, addera med h upphöjt till 3, subtraherar med x upphöjt till 3. Jag har glömt att skriva limes. Vänta lite. Jag ska bara göra så här. Så att vi får lite plats. Glömde jag. Limes. Dividera med h. När h närmar sig 0. Så vi har limes
den här är 0. Och sen har vi h hela vägen, så har vi h. Har vi x upphöjt till 2 är därmed 3hx är därmed h upphöjt till 2 genom h när h närmar sig 0. Den här är 1. Så ser du att jag har glömt 3 där. Vi har 3 där. Det är 3. Så vi har, det här är 0 nu, därför h är 0. Det här är också 0. Så vi har 3x upphöjt till 2. Så om jag har f av x är lika med x upphöjt till 3, så får jag f prim av x är lika med 3x upphöjt till 2. Okej, så om jag skulle kunna göra det med f av x är lika med x upphöjt till 4, här, dit, därför. F av x är lika med x upphöjt till 2, så f prim av x är 2x. Okej, f av x är lika med x upphöjt till 3, f prim av x är lika med 3x upphöjt till 2. Så om jag skulle titta här nu, om jag skulle ha f av x är lika med x upphöjt till 4, som vi har här nu, så förväntar jag att det ska vara 4x upphöjt till 3, därför att vi har 1 där, när vi har 2 där, det blir 1, när vi har 3 där, det blir 2, när 4 där, det blir 3. När vi har 1 där, det blir 2, okay. Eller när vi 2 där, går ner, när vi 3 där, det gick ner, när 4 där, det gick ner. Så om vi skulle säga nu att vi har x upphöjt till n, f prim av den är n, multiplicera med x upphöjt till n, så tar jag med 1. Okej, så det första regel som vi har, om vi har f av x är lika med x upphöjt till n, f prim av x är n, det går ner, n går ner, multiplicera med x upphöjt till n, så tar jag med 1. Ska titta på några exempel nu då. Här har du x upphöjt till 5. Så har vi f prim av x ska vara 5 går ner, multiplicera med x upphöjt till 5 minus 1. Så har vi f prim av x är lika med 5 x upphöjt till 4. Den här då är väl lite annorlunda, men vi ska titta fortfarande. Så har vi tittar på x upphöjt till 8, så har vi 8, multiplicera med x upphöjt till 8, så tar vi 1 genom 2. Så har vi 8 dividerat med 2 är ju 4, så är 4, 8 upphöjt till, nej, förlåt, x upphöjt till 7 ska det vara. Så, okej. Okay. Vi ska fortsätta nu. Nu ska vi titta på när vi har en konstant 3 där. Vi vet redan att när den här, när vi har x upphöjt till 2, f av x, det är ju 2. F prim av x på den. Därför. F prim av x på den är 2x. Okej? Okay. Därför att 2 minus 1 där. Så vi har 2x bara. Så om vi får såna här. Om vi får såna här. Jag vill använda egentligen härledning med definitionen. Men det har ingen betydelse just nu. Vi gör så här. Vi har 3 som är konstant. Vi gör inte så mycket någonting med konstant. Multiplicera med 2x upphöjt till 2 minus 1, så har vi 6 multiplicerat med x upphöjt till 1. Så om vi får koder nu då, om vi säger att vi har f av x nu då och vi har konstant multiplicerat med x upphöjt till n, f prim av den är ju k
co multiplicerar med n, multiplicerar med x upphöjt till n minus 1. Kom ihåg det. Vi tittar på några exempel. Här har vi lite annorlunda igen. Så f prim av x är lika med. Vi tänker bara på vad heter den? X-set just nu. Så har vi 6 multiplicerar med x upphöjt till 6 minus 1. Subtraherar med 2 multiplicerar med 3. Multiplicerar med x upphöjt till 3 minus 1 genom 3. Så har vi 6x upphöjt till 5. Subtraherar med 6x upphöjt till 2 genom 3. Och sen vet du att det finns 3 i den. Så om jag skulle få bort 3 igen där nu då, så har jag 2x upphöjt till 5. Subtraherar med 2x upphöjt till 2 genom 3. Så har jag 2x upphöjt till 5, subtraherar med 2x upphöjt till 2. Eller jag kan bryta ner 2:an också om man vill. Vi fortsätter, det här är en annan också. Så har vi f prim av x är lika med. Så har vi 5 multiplicerar med 3, multiplicerar med x upphöjt till 3 minus 1. Addera med 2 multiplicerar med 4, multiplicerar med x upphöjt till 4 minus 1. När du är varma om kläderna så du behöver inte visa att du subtraherar med 1. Så f prim av x är lika med 15 x upphöjt till 2. Addera med 8 x upphöjt till 3. Vi fortsätter. Om vi har bara x då, vad har hänt? Okay. Kom ihåg att vi har x är ju upphöjt till. Så f prim av x är samma sak som x upphöjt till, eller 1, den går ner ju, den här går ner. Enligt den som vi har lärt oss först, f av x är lika med x upphöjt till n. Så f prim av x är lika med n, multiplicerar med x upphöjt till n minus 1. Det är den som vi kommer att använda här. Ja, jag ska bara förtydliga lite till. Ska bara ta bort den. Så. Okay. Så har vi 1. Alltså n är 1. X upphöjt till 1. Subtraherar med 1. Så får du. Så får du 1 multiplicerar med x upphöjt till 0. Och vet du att x upphöjt till 0. Ett tal upphöjt till 0 är lika med 1. Så det blir 1. Så har du f av x är lika med x. Det f prim av x är ju 1. Okej, vi provar. Vi tittar på några exempel här. Okej, så har vi f prim av x är lika med. Det vet du redan att det här är 1. Det behöver jag inte visa. Men jag skriver 1 multiplicerar med x upphöjt till 1 minus 1 ändå. Subtraherar med 10 multiplicerar med 2 x upphöjt till 2 minus 1. Så har jag 1 subtraherar med 20x. Och den här f prim av x är lika med. Vi har 4 multiplicerar med 3 x upphöjt till 3 minus 1. Subtraherar med 6 multiplicerar med 1. Multiplicerar med x upphöjt till 1 minus 1. Och då har jag 12 x upphöjt till 2. Subtraherar med 6. Därför den här blir 1. Okej. Vad händer då om jag har en konstant? Jag har ingen x alls. Vad är det f prim på den? Jo, vi kan göra så här att vi kan skriva här att 8. Vi kan tvinga att ha x. X upphöjt till 0 istället. Därför att x upphöjt till 0 är ju 1. Så 8 gånger 1 är ju 8. Så f prim av den, om vi följer vad vi har lärt oss, så har vi 8 multiplicerat med 0, multiplicerat med x upphöjt till negativ 1. Så ser du att det spelar ingen roll vad som finns, hur stor x är, eller hur liten det är, eller hur stor konstanten är. Det gör det ingen betydelse därför att det blir
null. Därför ettal multiplicerar med noll är lika med noll. Ska vi titta på några exempel här. Så har vi nu, har vi konstanter här. Okay. Så har vi f prim av x är lika med 2 multiplicerar med x upphöjt 2, subtraherar med 1, subtraherar med 4, multiplicerar med 1, multiplicerar med x upphöjt till 1, subtraherar med 1, adderar med 0. Så vi är redan direkt där. Du behöver inte tänka på den. Så vi har 2x subtraherar med 4. Här har vi f prim av x, så har vi 2x subtraherar med 5. Nu har jag inte visat hur man gör. Det fattar vi redan. Okej. Mer exempel här. Så har vi f prim av x är lika med 4x upphöjt till 3. Hoppas att du har fattat det nu. Om inte så går du tillbaka och repeterar vad jag har gått igenom. Och sen 4. Där är 0 redan. Okej. Och den här är 1. Så vi har bara 4. Och nästa. F prim av x är lika med 4x subtraherar med 6. Det är 0, det är 1. Så det är bara 6 kvar. Ja. Det är mycket som du har gått igenom nu. Så om du ska derivera polynom nu. Då provar du. Så uppgift där. Vad blir det? Jag hittar inte den. 2047 till 2070. Vi ska titta på denna gången. Och vi ses i nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.